Hej och välkomna till andra avsnittet av Gottepåsens Halloween special. I förra avsnittet så testade jag Chili Death Bite från Polkaprinsen. Den var väldigt stark, det starkaste godiset jag har ätit hittills. Men jag tror att idag så kommer vi ta det snäppet värre. Men jag vet faktiskt inte säkert, för det gick inte att få fram någon information på den här om hur stark den faktiskt är. Det står att den är kryddad med chili, men inte vilken sort. Så att jag vet faktiskt inte hur stark den här är. Idag kommer jag att testa Hot Chip Challenge. Och den vet jag hur stark den är. Men innan vi går in på det så ska jag prata lite om styrkan på olika saker. För att avgöra hur starkt någonting är så mäter man förekomsten av kapsaicin i produkten. Och kapsaicin, det är det verksamma ämnet i chilifrukter. För att sätta siffrorna i perspektiv så kommer jag gå igenom några olika produkter som innehåller kapsaicin och deras Scoville-värde som det kallas. Vanlig paprika ligger på 0 på Scoville-skalan. Pepperoni upp till 500. Jalapeno upp till 8000. Cayennepeppar upp till 50 000. Piri piri upp till 175 000. Habanero upp till 350 000. Red Savina habanero upp till 577 000. Men Naga Jolokia, jag vet faktiskt inte hur det ska uttalas, men där tar vi oss första gången över 1 miljon på Scoville-skalan. Trinidad Scorpion 1,5 miljon. Carolina Reaper tar sig upp över 2 miljoner på Scoville-skalan som mest. Och det är den starkaste chilifrukten som finns naturligt. Ska man komma högre än så, då får man extrahera kapsaicinet från chilifrukterna. Det har man gjort i pepparspray som tar sig över 5 miljoner som mest. Nordihydrokapsaicin ligger på strax över 9 miljoner Scoville. Och ren kapsaicin ligger på 16 miljoner. Så att med det ämnet går det inte att ta sig högre än så. Och efter den genomgången av styrkan på några olika produkter så tar vi oss tillbaka till den produkt jag ska testa idag. Hot Chip Challenge. Den är smaksatt med Carolina Reaper och ligger på omkring 2 miljoner Scoville. När jag läser innehållsförteckningen så ser jag att det här chipset innehåller 80% kornmjöl, solrosolja, Carolina Reaper krydda, Trinidad Moruga krydda, aktivt kol av någon anledning och 0,9% salt. En påse som det står RIP på. Jag misstänker att den innehåller själva chipset. Gummihandskar. Och lite små kort. Någon dekal och lite sådär. Jag tar på mig gummihandsken. Och nu är det dags. Vi tar och öppnar. Ett chips som visserligen ser ut som ett vanligt majschips, men som är i princip helt brunt. Och ytan ser mjölig ut. Det som syns är förstås då kryddorna. Jag har dragit ut på det här länge nog. Nu är det dags att möta mitt öde. Jag hoppas jag överlever. Okej. Det är definitivt det är definitivt starkare än
en hot, vad heter den? Chili de... Oops. En chili de... Hicka. Hjälp. Definitivt starkare än Chili Death Bite som jag åt i förra avsnittet. Det bränner i hela munnen och som ni märker så har jag svårt att prata. Det tåras i ögonen och jag är varm i hela ansiktet och det börjar ta sig värme ner i bringan också. Jag skulle inte påstå att det här var gott. Det är bara starkt och inget annat. Det bränner som sagt i precis hela munnen. Och jag känner mig lätt bedövad i munnen. Liksom att jösses. Jag ser mitt eget ansikte i skärmen framför mig och jag tycker att jag ser väldigt röd ut. Jag får kanske göra så sen att jag lägger upp en jämförelsebild på mitt ansikte innan och efter jag har tagit den här. För jag är rätt så säker på att jag är mycket, mycket rödare nu än innan. Men jag ska inte svära på det. Kissnödig är jag också. Men jag måste ju sitta ut där en stund till i alla fall. Ja, det här är ju definitivt det starkaste jag någonsin har ätit hittills. Men i nästa avsnitt så kommer det att bli ännu starkare. För då tar jag itu med världens starkaste gelébjörn som ligger på 9 miljoner Scoville, alltså 4,5 gånger så stark som chipset jag åt nyss. Och det vet jag fan hur jag ska klara det. Det är massor med varningstexter på den förpackningen. Så att där är jag verkligen inne för en utmaning. Jag har läst någonstans, det var nog där jag köpte chipset, att utmaningen är att det ska ta 5 minuter från det man äter chipset innan man försöker skölja ner med någonting annat. Jag kollade faktiskt inte klockan när jag stoppade in chipset i munnen, men jag gissar att det har gått 5 minuter nu. Och jag kommer nog lägga upp det här helt oklippt på min Patreon-sida. Medan ni som tittar på YouTube får klara er med en klippt version. Och i den oklippta versionen då så kan man naturligtvis se exakt hur lång tid det tar. Hur som helst, nu tycker jag
att jag börjar bli snorig och jag tycker att jag är färdig med den här utmaningen. Jag känner att jag har klarat den och det är dags att skölja munnen med lite yoghurt. För capsaicinet är fettlösligt och därför hjälper att dricka just yoghurt för att bli av med styrka ur munnen. Att dricka vatten hjälper ingenting, för då sköljer man bara omkring capsaicinet i munnen och gör att det blir värre. Men nu ger jag mig för den här gången. Så där. Du har sett andra avsnittet av Gottepåsens Halloween special och jag har antagit The Hot Chip Challenge. Och jag tycker att jag har klarat den. Och med det så tackar jag för mig idag och så ses vi i nästa avsnitt där jag äter världens starkaste gelébjörn. På återseende.